Palmqvist spelar upp mot, oh, det måste bli straff. Jajamän, straff. Agnemy drar ner Pelle Tarenius. Fint spelat av Palmqvist rätt upp i banan. Tarenius ska vi tro på en forehandavslut. Kommer runt, kastar, går runt. Åh, oh, fin räddning Sarin som skriker ut sin glädje. Ja, sökte på en, långdrag med sin som är på noterna. Som tar en svår väg fast de vill kasta med Kås. Han får luta till Oliver Sandberg, ursäkta. Oliver Sandberg med bra fart på fötterna. Oliver Sandberg kommer in i mål! Ja, fin prestation Oliver Sandberg! Tarenius. Westlund, spelar tillbaka till Fredriksson, mål! Ja, han avvaktar, Westlund. Billet på Mäsby. Fredriksson som kunde få ta emot målet på sitt ett bra läge. Norsjös Norman. Anton Westlund fixar upp den bollen mot Bärbäck. Det är mål! Slarvigt av Bärbäck och Westlund hugger direkt. Som vanligt finns han där Anton Hedin och stör. Och utvisningen väntar på Sedin i den kampen mot Fredriksson. Degeryd. Westlund sjuger med yta. Ut i Palmqvist och skjuter mål. 4-0 till Karlstad. Ja, stort form mot i PP. Mycket bollade mellan till rightarna. Sjuger i Westlund och Degeryd. Byten i första formationen i Mullsjö som ligger kvar trots att de har inne ett tag. Men som sagt. Och det är mål! De gjorde nog rätt ligga kvar, för det kommer också 4-1. Det tar väl på någon i Karlstads lag. Höger armen på backen där. Men det gör man mål istället. Fin variant. Just Agnemy dyker upp på bortre stolpen. Fint spelat av Westlund. Man tar vara på frislaget. Malmgren kommer förbi Lundgren. Kan han, hinner inte riktigt in på kassen. Men spelar in där till Ingersson. Vilken fin pass. Vilket avslut! Jättefint spelat av Mangen in till Ingesson och han bara stänker upp den i nättaket och 5-2 till 8-17. Långt anfallande, jobbigt försvarsbyte ännu för Karlstads del. Palmqvist spelar in det mot Ingesson som får ett avslut men Sarins räddar. Och sen är Sarins sur på Tarenius och får ett frislag också. Morelius, har med sig Ingesson. Brelin viktigt för sitt försvarsspel men Brelin kommer ut när Brelin tappar klubben och i mål! Ja, olycksaligt för Harald Brin som tappar klubban när vi har med den. Morelius hugger direkt, vänder runt och sen sätter den fint vid den bortre stolpen och 5-3 efter 7-12. Sjögren söker Agnemy på ny variant men inte, den här gången gick det inte fram, omställningsläge. Och Kodi Ribba med retur och det är dömt frislag till Karlstads del när Jesper Karlsson är tryckt in i kassen. Bra spel. Åh, oh, vilket läge har blivit fint spelat av Westlund. Vill de ha han som kan sitta men ingen åt den blommorna. Här kommer Hedin skjuter. Sarins blir i tur. Han har koll på den också. Ja, nu händer det mycket fram och tillbaka. Sjögren skjuter. Mål! Och assist till Pontus Sarins. Och ett viktigt, viktigt mål för Karlstads del. 6-3-13-4. Patenterat Simon Sjögren mål får jag säga. Som bollen på nytt, tar Tarenius kanske i skottläge, där får han bollen också, skjuter, räddningssarins blir tur, mål! Joel Ingesson till slut och får de utdelning, Mullsjö 6-4. Tydligt från domarna, den ligger inte på rätt ställe nu heller. Ja, någorlunda rätt ställe där i alla fall. Möller till Hedin, tillbaka till Möller. Ingesson och Tarenius på skottet, in på kassen, mål! Fint spelat av Palmqvist och det är 6-5. Nu slår han till i alla fall, Pelle Tarenius. Han tycker att han skulle gjort 5 mål på 42 perioderna. Nu kommer matchens första mål från hans sida i alla fall. Fin passning av Palmqvist. Degeryd ut mot Hedin, Möller. Även Mangen i slottet. Tarin står och lurar ner vid bortre stolpen. Hör läge där också. Skjuter mål! Bortrunt hög klubba. Tarin är inte nöjd med domslutet. Upp till Mangen. Mangen med bollen. Skjuter över till Palmqvist som kommer in och skjuter. Skjuter för att det är täckt med Karlsson som håller i. Och där måste Karlstad vinner med 6-5. Och man skriker ut sin glädje från alla håll och kanter i Karlstads del. Och tar med 3 viktiga poängen. Men det var nära. Det var väldigt nära att Mullsjö skulle få kvitt 1.